Okej, hej bloggen. Jag testar nu till blogga lite från min kamera för ja, min kamera verkar inte vilja höra samarbete med YouTube så jag får inte upp några filmer, eller jag får upp filmer men ni har ju sett att de blir helt förstörda. Och så skapar jag ett nytt YouTube-konto också så vi får hoppas att det funkar nu då. Okej, men just nu så mår jag ganska skit. Jag vet inte varför. Så ja, det blir nog bara en lugn hemmakväll. Så ja. Imorgon ska jag få hämta hunden. Eller förhoppningsvis. Så det ska bli kul i alla fall. Och nu är Minnie också här så hon blir van med andra hundar. Ja, jag har inte egentligen så mycket att säga. Det blir nog som sagt bara skitbra. Bra hemma, typ på TV och på datorn. Okej, men ha en bra fredag. Puss puss.